Mannen ska själv ha kontaktat en Säpo-medarbetare i slutet av 1986 för att han ville prata om Palmemordet och han sattes då under övervakning. Två polisförhör hölls med mannen och det konstaterades att han saknade alibi för mordnatten. Polisen kunde däremot inte knyta mannen till Sveavägen och två år senare slås han till handlingarna utan åtgärd. Kort därpå riktades polisens intresse istället mot Christer Pettersson. Först nu framkommer uppgifter om att mannen hade starka band till Palmehatande kretsar i Sverige. Efter statsministermordet så började Millenniumförfattaren Stig Larsson undersöka vem eller vilka grupperingar som kunde tänkas ligga bakom dådet. Och det är hans hemliga arkiv som journalisten Jan Stocklassa baserar uppgifterna i sin nya bok på. Där presenteras en teori som länkar samman Sydafrikaspåret svenska högerextremister och den möjliga gärningsmannen vars bankfack polisen nu intresserat sig för. Mystiska mejl ska ha fått utredarna att tro att revolvern som användes vid mordet kan ligga i bankfacket. Men nu ska Palmegruppen ha hittat facket och förhört den utpekade personen. Enligt spaningsledare Hans Melander har inga fynd gjorts men han vill inte kommentera om personen är avförd från utredningen.